Det är bara ta vem som helst. Du är rutinerad och kör bil. Du ska bara ta bort innerspegeln plötsligt. Det skulle ju kännas väldigt konstigt. Hur får man ett bättre självförtroende bakom ratten? Jag har inte stöttat så mycket i övningskörningen. Så den som har suttit bakom ratten, ja, det har ju liksom bara varit någon som utför det som högerstolen eller det som den som står i högerstolen säger att den här människan ska göra. När det börjar hända någonting, det vill säga du har funnit dragläget, stanna upp med vänsterbenet eller låt säga då 3 sekunder. Är du i en uppförsbacke? Ja, välkomna. Ja, då ska vi kika på det här med vanliga misstag eller kanske saker man inte tänker på så man märker konsekvenserna av längre fram. Att det är vissa delar man kanske inte har fått med. Vi börjar från början. Så det är ju sittposition. Jag har ju pratat om det i tidigare inspelningar och så att när då kanske låt säga att en handledare säger men kolla i sidospegeln så ser de det ena så tycker du att nej men jag ser ju ingenting. Eller ser i alla fall inte det som min handledare säger att man borde kunna se. Och då kan det ju vara så att man har varit lite för snabb med de momenten. För det är ju det när man väl har fått sitt handledarskap och du som elev då har ditt körkortstillstånd så vill man ju bara ut och köra. Fullt förståeligt, det var samma sak för mig en gång i tiden. Jag är biltok så att det var ju det första och man är ju så het på gröten och det är ju här nu detta som är då orsaken till att man begår de här misstagen. Men om vi tar det från början. Stol då, speglar säkerhetsbältet, man har det i ordning. Man kan tycka att det är små petitesser, men det blir jätteproblem längre fram om inte sådana här delar är liksom ordentligt genomgångna. Sen ska vi då ha rull på bilen och det är ju klart, är det en automatlådebil, du släpper bromsen, bilen rullar och bromsar då, stannar och gas och då jobbar bara höger foten mellan gas och broms. Väljer du att ta på manuell, då får du lägga till kopplingen. Det kan tänkas lite jobbigt i början och det är fullt förståeligt. Manuell ställer ju större krav på att du är duktig på att planera din bilkörning. För att du måste liksom ha förberett saker. Sen när du är ute i trafiken, du måste ha lärt dig det här att du måste ha bromsat först, hunnit växlat ner, fått upp kopplingen på en lägre växel. Vanligtvis 2:an inför en sväng. Cirkulationsplatsen. Så att du blir tvingad till planering i din bilkörning i tidigare skede än vad automatlådeelever behöver. Däremot så får ju då automatlådeeleverna problem längre fram och kommer lite fort in mot cirkulation och så vidare. Man har inte blivit tvingad till den här planeringstankegången på samma sätt som elever som kör manuell. Det vanligt misstag som begås om man nu tittar på den manuella biten, det är ju att man tror, om man har hört av sina föräldrar, jag hörde av min pappa och mamma när vi var ute och övningskörde att så hitta grundgas och sen så ta sakta upp kopplingen. Det har ju varit motorstopp. Nu har jag ju lite tur i oturen för en gång i tiden när jag tog körkort gick jag i fordon och då fick jag ju reda på hur en koppling egentligen fungerar. Och det är ju en torrlamell som blir varm. Det är uppvärmd. Och det är liksom en uppvärmningsprocess. Det tar ungefär 3 sekunder. Så det man egentligen gör, när dina föräldrar kanske säger att tryck på ha grundgas och ta långsamt upp kopplingen och så undrar du varför blir det fel? Och det kanske din handledare också undrar. För de tror att de gör det de säger. Men de gör inte det de säger. Det är bara det att de inte riktigt alltid vet vad de gör. Utan man har alltid bara sagt att hitta grundgas, ta långsamt upp med kopplingen. Det man egentligen gör är att man behöver inte grundgas överhuvudtaget. Grundgas är ett gammalt ordval. Jag använder aldrig det. Och det är ju till och med handledaren som säger så här att man ska börja titta på vilket varvtal på varvräknaren.
Och vad får vi då för ett problem? Ja, då får vi ju en körkortsaspirant. Då sitter jag ut och övningskör med elev som tittar på varvräknaren. Då kan man ju tänka sig, kanske finns viktigare saker att hålla koll på än varvräknaren. Så kommer jag aldrig, även längre fram i utbildningen när vi pratar om till exempel det här med eco-driving, sparsam körning. Aldrig tala om varvräknaren. Då hamnar fokus på helt fel ställe. Biltillverkarna, de skulle utan problem kunna göra våra bilar helt ljudlösa, även med förbränningsmotor, bensin eller diesel. De skulle kunna isolera bort motorljudet fullkomligen. Då kan man ju undra, varför gör man då inte det? Nej, det är av det enkla skälet att du ska kunna höra hur motorn, om den går upp i varv eller inte. Således blir det helt i onödan att titta på varvräknaren. Så den kommer aldrig med i bilden. Så det är ett misstag man som handledare kanske gör. Titta på varvräknaren, titta vilket varvtal. Du kommer aldrig göra det. Nåväl. Så vad är det vi egentligen gör då med våra fötter och pedaler och så? Ja, grundgas eller ej, det går ändå. Men det är att när du jobbar med kopplingen så är det faktiskt ett tvåstegsraket eller tvåstegslösning. Det vill säga vi har ju ett dragläge, och varför heter dragläge? Alltså dragläge. Jo, det är det läge bilen vill dra. Låter väl, kan jag kanske uppleva låter rätt så resonabelt. Det betyder helt enkelt att just det läget, alltså dragläget, då måste vi hjälpa kopplingen. Och vad gör vi då när vi hjälper kopplingen? Jo, då stannar vi upp med vänsterbenet. Vi tar så upp kopplingen, med eller utan gas, det går utan gas. Ta upp kopplingen, bilen börjar röra på sig. När den börjar röra på sig, ja, då är det ju det läge då bilen vill dra, eftersom den börjar ju dra. Stanna där, låt säga 3 sekunder, och låter kopplingen, för vad det egentligen är, det är en tryckplatta som trycker mot ett svänghjul, och däremellan finns själva kopplingslamellen. Det är bara en, det är inte flera. En kopplingslamell. Den kopplingslamellen är i sin så att säga fysiska utformning eller material att den expanderar vid temperaturökning. När den expanderar vid temperaturökning så gör ju faktiskt kopplingen, och faktiskt helt fascinerande, så är det faktiskt så att kopplingen heter kopplingar av en orsak. För den gör inkopplandet till dig. Det var ju fantastiskt. Så istället för att hålla på för massa motorstopp och motorupphängningen blir skadad och allt möjligt hemskt. Så upp med kopplingen till bilen börjar röra på sig. Från golvet upp dit händer ingenting. När det börjar hända någonting, det vill säga du har funnit dragläget, stanna upp med vänsterbenet där, låt säga då 3 sekunder. Är du i en uppförsbacke, då behöver du lägga på fler sekunder, 4-5 kanske sekunder. Ja. Stanna till där och låt bilen dra iväg med dig. För kopplingen gör ju inkopplandet när du är vid dragläget. Hängde ni med på ordvalen? Det är inte så att de här orden kommer fullkomligen från ovan. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Så ska du nog försöka undvika det här, så ska du slippa rättare sagt det här med motorstopp, för det är inget kul. Elever känner sig dåliga och man vill inte köra de här manuella bilarna, och sen så tycker man då tar man automatiskt istället för att komma undan det. Inte allt, i min värld i alla fall, inte allt för stora problemet. Ja. Sen nästa moment som brukar vara rätt, min erfarenhet, jag har ändå hållit på så pass många år med detta, så började 2000 som och har körlektioner, så det är 23 år nu. Så är det jättevanligt att jag ser ett problem, och det kan man faktiskt se i en sån här trafikmiljö som vi står i, det vill säga på en parkering. Det vill säga att man behärskar inte det berömda ordet krypkörning, eller momentet krypkörning. Krypkörning, ja, hur fort är det? Ja, då brukar man kunna få en förslag på allt mellan 5 och 10 km i timmen. Och då får man ju svaret på varför många kan tycka att det är lite svårt att parkera bilen. Eftersom man just inte riktigt behärskar just krypkörning.
När jag kör lärare, då är det viktigt att man är så tydlig och konkret som möjligt. För att krypkörning, alltså det är ju ett subjektivt ord. Subjektivt ord så kanske vi som har körkort förstår. Ja, man använder när man parkerar, när man backar. Man ska finmanövrera bilen i trånga utrymmen, gud vet vad. Men fortfarande är man liksom i körskolan, alltså går och ska ta körkort så man har inte de preferenserna. Så vi kan inte använda oss av de ordvalen och de tankesätten eftersom man inte har gjort de momenten innan. Så det är ju helt meningslöst ord. Så för att konkretisera det här med krypkörning så brukar jag säga helt enkelt att det är 0,00001 kilometer i timmen. Och då spontana reaktionen jag får av elever då det är så långsamt. Ja, säger jag så långsamt. Då blir det tydligt att det är brutalt långsamt eller vansinnigt långsamt eller oerhört långsamt. Som sagt, orden räcker inte till där utan då är det bra att kunna lägga till säga, med siffror istället. När du kan det, alltså köra bilen i 0,0001 km i timmen, har du en digital hastighetsmätare, vilket många moderna bilar har idag, då ska den stå på 0 km i timmen hela tiden. Och inte nog med ska du kunna kontrollera bilen i krypkörningsmomentet, vare sig manuell eller automat. Du ska även kunna styra full vänster och full höger. Så att samtidigt som du kör väldigt, alltså 0,0001 km i timmen, full vänster, full höger. Och då är det som jag demonstrerar, det vill säga hand över hand. Inte så här, man blir alldeles för ineffektiv om man ska liksom ratta ratten liksom bara så här. För det är också en sån här gammal sägen eller gammal tankegång att man inte får korsa armarna. På mina 23 år har det aldrig varit så. Men kan vara ännu längre tillbaka i tiden. Det ska låta vara osagt. Också mycket prat om det här med händerna liksom på ratten. 2:45 och så vidare. Så jag ska bara säga, nej, jag ska bara... Så att då är det mycket prat om det här att händerna liksom 2:45 och så där. Det man har gjort då som tillverkare är att man till och med har satt liksom så här valkar på ratten för att det ska nästan till vara oskönt att hålla 10:2 som man sa förr i tiden. Utan nu ska man hålla till längre ner. Men ja, så till vanliga misstag och fel, det är att man inte liksom lägger fokus på de här startmomenten, alltså början-momenten. Man är så sugen som elev och kanske också som handledare ut i trafiken. Man ska ut i trafiken och köra. Och då är ju lagen skriven så att du som är handledare, ja, du är ju juridiskt ansvarig för färden. Men det säger lagstiftarna att du som handledare är ansvarig för att du ska ju då kunna välja, alltså områden, situationer, vägar etc. Där du som handledare, du måste ju veta om att det här kommer att gå bra. Annars, om du inte gör det, då är det ju du som handledare som åker på det juridiska ansvaret. Det är därför det är skrivet så. Så att du ska ju veta det, att du inte bara lånar ut liksom bil och körkort så sätt. Utan du har ju det alltså, både utifrån andras trafiksäkerhet runt omkring dig och naturligtvis är regler. Det finns ju tyvärr jättemånga situationer där det har gått riktigt illa. Det ska vi inte prata om nu i övningskörning utan privat övningskörning för man inte har då dubbelkommando, det vill säga extra broms och koppling och gas på högersidan eller ens extra speglar. Man har tyckt att det är bara något larm man håller på med. Så, som handledare att man har då sett till att man har extra speglar, man kan ha koll på samma sätt som jag själv kör när jag sitter i den stolen som handledare. Det är bara dumt något annat. Det vill bara ta vem som helst och är rutinerad och kör bil. Skulle bara ta bort innerspegeln plötsligt. Skulle ju kännas väldigt konstigt. Och så sitter man där då i högerstolen utan den spegeln, utan ratt, utan pedaler. Så att, och då är det ju väldigt stor risk att man kommer i liksom trafikfarliga situationer och framförallt då inte kan reda ut dem. Man sitter ju där bredvid. Det är ju många år sedan, 2007, som det försvann att den här parkeringsbromsen skulle vara tillgänglig för handledaren. Alltså en sån här krycka. En del har ju elektrisk parkeringsbroms.
Vissa har den till vänster om ratten och vissa har liksom i mittkonsolen här. De elektriska parkeringsbromsarna är ju liksom, de fungerar ju allt eller inget. De har inte det här som förr i tiden. Man hade liksom man drog upp en stor spak och då var det vajrar som gick till bakhjulen som kunde liksom justera det där på ett annat sätt. Men så då åter till det här med vanliga misstag. Det är att man inte lägger fokus på grunderna. Utan man är så sugen ut i trafiken. Så lägg fokus på grunderna. Att kunna använda sig av de här krypkörningsstyrningsmomenten. Ja, då kan man ju börja in på att jobba på en parkering. Det kanske man är. Välj parkeringsrutor utan bilar bredvid först då. Och så styr in och kom sakta in kontrollerat. För det är just den här kontrollen som gör att du som elev, när du kommer längre fram i utbildningen, när du sitter ute och övningskör, du känner att du liksom har kontroll över fordonet. För har du inte det, då kommer det kännas jätteläskigt att köra bil ute i trafiken med trafikanter, fotgängare, cyklister etc. Det kommer vara jätteläskigt om du inte känner att du har 100% kontroll över fordonet. Och den kontrollen över fordonet, den sätter du och jobbar på när du är på en parkeringsplats så att du längre fram känner dig trygg med dig själv bakom ratten. Och det är ju oerhört vanligt att få just det här att hur får man ett bättre självförtroende bakom ratten? Dåligt självförtroende, det får man ju då av att man inte känner att man har kontroll. Och det är ju inte bara du som känner det kommer ju handledaren också känna. Då kommer handledaren i sin tur att så att säga behöva stötta dig i din körning. Och då kan man ju reflektera över vem är det egentligen som kör. Så det är nästa stora misstag som begås i övningskörningen. Det är helt enkelt att när jag får elever, och elever som kanske har kört länge, 1,5 år, är då 17,5, kört sedan man var 16, med de föräldrar. Och man upplever sig att man är jätteduktig och så. Och det räcker bara att jag ställer en sån enkel fråga om de hittar i området. Att de kan köra till en parkeringsplats någon annanstans som de hittar då själva. Och köra då självständigt till ett annat ställe och parkera bilen. Låt säga om man går i skolan till exempel och skolan ligger hyfsat i närheten. Så räcker det bara för mig då att säga, men vet du vad skolan är? Ja. Och så kör bort och parkera på skolans parkering om det då är efter efter stängningsdags. Så skolan är stängd då, så inte en massa barn som rör sig där. Då blir det ju inte heller bra. Och då är det ju precis som att man tappar alla koncept, att man tappar det fullkomligen. Men det alltid blir skitsvårt. Och då är det någonting som man hittar till, har själv sagt att man hittar och känner sig bekväm med. Men ändå blir det jättejobbigt. Och varför blir det då det? Ja, dels naturligtvis för att jag är en annan människa som sitter bredvid. Det blir lite som ett körprov. Men också mycket är det att den som sitter bredvid, handledaren, nu mamma eller pappa eller vad det nu är. Så har den legat och stöttat så mycket i övningskörningen. Så den som har suttit bakom ratten, ja det har ju liksom bara varit någon som utför det som högerstolen eller det som den som sitter i högerstolen säger att den här människan ska göra. Då blir det ju ingen fri bilförare. Det är klart att självförtroendet går ner fullkomligen. Om det inte är körkortsaspiranten som får köra bilen. Det är klart att i början måste man ju styra upp det som handledaren säger sig själv. Men om man har kört, låt säga då 1,5 år, då är det lite annat. Så det är ett jättevanligt misstag som begås. Och sen är det ju, vanliga misstag är ju att man har många vänner och bekanta polare som säger att ja, du måste göra si och så för att klara uppkörningen. Och det farliga med det är ju att man gör ju då saker och ting för någon annans skull, det vill säga för inspektörens skull. Vilket innebär helt enkelt att kommer man att fortsätta med det när man har tagit sitt körkort? Antagligen då inte. Så det största problemet vill jag påstå när jag har körlektioner, det är inte att få elever att ta körkort, det är det minsta problemet. Det största problemet är att behålla körkortet. Eftersom det blir så mycket liksom spel för gallerier, man gör saker och ting för någon annans skull. Jag är jättenoga när jag liksom har körlektioner att elever kör för sin skull.
Det betyder helt enkelt att när man är ute och övningskör så får man uppgifter. Sen i sin tur ska man värdera själv hur man löste den uppgiften, den situationen, bra, dåligt eller mittemellan, kunde jag gjort på ett annorlunda sätt. Och så. Så att det är viktigt. Sen är det inte alla som man behöver bygga självförtroende. En del, inklusive mig själv när jag skulle ta körkort, hade redan ett väldigt stort självförtroende. Eftersom jag redan tyckte att jag kunde allt om bilar. Eftersom jag då gick på den tiden i fordonslinjen. Sen vidare då, farliga, eller som man tänker sig då, det är att man kommer ut på landsvägar alldeles för tidigt. Landsvägar, det är så alltså det är jättesmå marginaler. Alltså minsta lilla misstag så blir ju katastrofresultat. Så att det är nästan liksom tabbe, och då det är ju klart att det är inte bara handledaren som känner att det känns farligt. Det är ju den som sitter bakom ratten. Och hur var det nu med det här med självförtroende bakom ratten, hur man nu får det? Så att ta det lugnt med landsvägarna helt enkelt. När jag en gång i tiden skulle bli trafiklärare, så läste jag faktiskt på i vilken vägtrafikmiljö det är vanligast att det sker svåra olyckor. Och det var just landsvägar. Och är än idag. Och då tänkte jag så att när jag är ny som trafiklärare, då vill inte jag övningsköra i farliga vägtrafikmiljöer. Så när jag var ny trafiklärare så började jag mitt i en stad. För staden i sig gör att medelhastigheten går ner och man har respekt för hela situationen. Det vill säga att man tittar väldigt mycket, alltså tittar väldigt aktivt. Så det är ett tips där från min sida då, när ni väljer övningsområden, att även om det kan kanske kännas lugnt på landsvägen och så vidare, så är det faktiskt så att det är inte det. Det räcker med så små felhandlingar, alltså att den som kör gör någon liten styrning av något fel håll, och sen så är man, kanske i bästa fallet i diket, i värsta fall in i mötande och så vidare. In i mötande trafik. Så nästa stora sak till att tänka på, ta det lugnt med landsvägar. Och jobba med grunderna. För det är ju det jag som trafiklärare och mina vänner som är alltså förarprövare, inspektörer, ser. Att det slarvas jättemycket med grunderna. För det är kanske inte alla upplever att det är dödkund att vara på en parkeringsplats. Eller ute i en industriområde. Och jobba upp- och nedväxlingar om det nu är manuell. Eller jobba då krypkörningsstyrning på en parkeringsplats i. Så jag säger inte att man bara vill göra det i timtal, alltså ihop sammanhängande timmar. Man kan göra det då och då. Så att man håller kunskapen vid liv. Så det är väl det som är de vanligaste, liksom, om man säger, och framförallt då som leder till farlighet, och låt säga nu att man inte behärskar krypkörningen. Och sen så tappar man kopplingen till exempel, och sen skenar bilen iväg, eller gasen på en automat, alltså skenar bilen iväg. Man inte kan då kontrollera bilen i de här jättelåga hastigheterna, kallar då krypkörning. Så helt enkelt stort lycka till från min sida att ni övningskör på ett trafiksäkert sätt. Viktig poäng är att trafiksäkert sätt är ett effektivt sätt. För hur mycket tror du att du lär dig när du är ute och övningskör om du sitter och är livrädd under tiden? Dessutom, hur bra tror du handledaren blir om handledaren känner sig livrädd under övningskörningen? Just saying. Stort lycka till!